Föreställ dig en galax som, enligt alla kända astrofysikaliska lagar, inte borde existera. Enorm, flera gånger större än Vintergatan, men nästan osynlig. Inte lysande med miljarder stjärnor, men knappt urskiljbart, som ett spöke mot rymdens bakgrund. Detta är ingen teori eller hypotes. Detta är ett verkligt objekt, Malin 1. Dess upptäckt kom som en överraskning. Under lång tid kunde astronomer helt enkelt inte se det eftersom teleskop söker efter ljusa objekt, sådana som skapar kontrast mot universums mörka bakgrund. Malin 1 skapar nästan ingen sådan kontrast. Dess ljus är så svagt fördelat att det bokstavligen smälter samman med tomrummet. Endast tack vare känsligare observationsmetoder i slutet av 1900-talet var det möjligt att lägga märke till det knappt märkbara skenet som visade sig vara en av de största spiralgalaxerna som är kända. Dess dimensioner är häpnadsväckande. Diametern uppskattas till cirka 600 till 650 000 ljusår, flera gånger storleken på vår galax. Ändå har den relativt få stjärnor. Detta verkar motsägelsefullt. Vanligtvis, ju större galaxen är, desto mer materia innehåller den och desto mer aktiv är stjärnbildningen. Här är allt annorlunda. Strukturen är enorm, men den är glest fylld. För att förstå varför detta är märkligt är det viktigt att minnas hur galaxer bildas. I grunden ligger mörk materia, ett osynligt ämne som skapar en gravitationsram. Gas flödar in i detta ramverk, komprimeras, värms upp och bildar slutligen stjärnor. Denna process är det som gör galaxer ljusa. Men i fallet med Malin 1 fullbordade bensin av någon anledning inte hela resan. En anledning kan ligga i galaxens egen dynamik. Dess skiva roterar på ett sådant sätt att materia inte hinner komprimeras till täta områden. Gravitationsinstabiliteter som vanligtvis utlöser stjärnbildning undertrycks här. Som ett resultat förblir gasen diffus och nya stjärnor bildas nästan aldrig. Samtidigt hjälper en massiv mörk materiehalo till att hålla ihop en så enorm struktur, sannolikt långt större än den synliga delen av galaxen i massa. Det finns en annan möjlighet. Tidigare upplevde Malin en svag gravitationsinteraktion med en annan galax. Inte en destruktiv kollision, utan en mjuk utsträckning som ökade dess storlek samtidigt som den spädde ut dess materia. Sådana händelser är svåra att spåra miljarder år senare, men de kan förklara varför strukturen visade sig vara så ovanlig. Det mest radikala alternativet, att inget ovanligt hände alls. Malin 1 kan ha bildats så här från början. Om så är fallet innebär det att universum tillåter ett alternativt scenario för galaxutveckling. Inte ljust och mättat med stjärnor, men långsamt, diffust och nästan osynligt. Och då uppstår en nyckelfråga. Om en sådan galax redan har upptäckts, hur många fler liknande objekt finns då dolda? Våra observationer är partiska mot ljusa strukturer. Vi ser väl vad som glänser. Men vi märker knappt vad som avger nästan inget ljus. Detta innebär att en betydande del av universum kan förbli bortom vår direkta observation.
Malin 1 förändrar själva synsättet på att förstå kosmos. Den visar att jättelika strukturer kan existera utan ljusstyrka, utan täta stjärnhopar och utan det välbekanta visuella utseendet av en galax. Detta är inget undantag från reglerna, utan en indikation på att reglerna i sig kan vara ofullständiga. Om en observatör befann sig inne i en sådan galax skulle de inte se den välbekanta bilden. Det skulle inte finnas någon tät stjärnskiva eller ljusband över himlen. Rymden skulle se nästan tom ut, med sällsynta stjärnor utspridda över enorma avstånd. Ur ett observationsperspektiv skulle detta mer likna intergalaktiskt tomrum än en del av ett jättesystem. Detta är precis den huvudsakliga paradoxen. Ett objekt kan vara kolossalt i storlek och massa men nästan inte manifestera sig genom ljus. Detta tvingar fram en omprövning av själva principen om synlighet som det primära existenskriteriet inom astronomin. Malin 1 är inte bara en sällsynt galax. Det är en signal om att vi bara ser en del av universums verkliga bild. Och ju mer vi studerar sådana objekt, desto tydligare blir det. Kosmos kan vara mycket mer dolt än vi är vana vid att tro. Och detta öppnar upp en ännu djupare nivå av reflektion. Malin 1 är inte bara en anomali, det är som ett fönster in i ett dolt universum. Var och en av dess gigantiska, nästan tomma skivor berättar för oss att vår bild av kosmos är begränsad. Vi studerar vad som lyser, vad som lätt kan upptäckas, men enorma materiarejer, diffus gas, svaga stjärnor, allt detta förblir i skugga. Och detta förändrar allt, uppskattningar av galaxens massor, materialfördelning i universum, till och med förståelsen av hur stora strukturer bildades efter Big Bang. Kanske är Malin 1 bara toppen av isberget och tusentals, miljoner liknande spöklika jättar driver genom rymden och förblir praktiskt taget osynliga. Astronomer fortsätter att söka efter dem med mer känsliga kameror, långexponeringsobservationer och datorbaserad bildbehandling. Varje ny upptäckt bekräftar: universum vet hur man skapar inte bara ljusa former utan helt oväntade. Strukturer där rymden nästan är tom och massan koncentreras inte i stjärnor utan i mörk materia. Om du tänker efter förändrar Malin 1 vår uppfattning om galaxers själva natur. Vi är vana vid ljusa spiraler, täta kärnor, kaotiska kollisioner och utbrott av stjärnbildning. Här råder det enorm tystnad. Allt utvecklas långsamt, nästan omärkligt. Tiden flyter annorlunda här, miljarder år passerar, men strukturen förblir stabil, inte kollapsande, inte gnistrande, inte avslöjande. Detta väcker frågor som vetenskapen ännu inte är redo att besvara exakt. Hur komplett är vår bild av universum? Hur många fler sådana jättar är dolda från sikte? Och hur förändrar deras existens vår förståelse av kosmisk evolution, mörk materia själv och interaktionernas roll mellan galaxer? Malin 1 är mer än bara en gigantisk spiral. Det påminner oss om att kosmos är mycket mer komplext än vi tror. Och ju längre vi tittar, desto mer upptäcker vi att universum vet hur man överraskar och skapar det otroliga och nästan osynliga.
Den lär oss inte bara att söka ljus utan också att lägga märke till skuggan som mörkret självt kastar. Och om du befann dig i en sådan galax kanske du inte ens märkte att du var där. Ingen ljus struktur i närheten. Ingen visuell skiva. Bara sällsynta stjärnor och oändligt mörker. Detta är ett nästan filosofiskt ögonblick. För att det ifrågasätter själva idén om det synliga som ett kriterium för existens. Malin 1 existerar. Det är enormt. Den är enorm. Men det visar sig nästan inte. Och detta tvingar fram en av de mest obekväma frågorna inom astronomin. Vad annat finns men förblir obemärkt? Och just denna fråga gör Malin ett så fascinerande för vetenskapen. Det är inte bara ett observationsobjekt, det är en utmaning för bekanta modeller. Om sådana jättar kan existera obemärkta betyder det att vi underskattar galaxernas skala och mångfald i universum. Kanske gömmer sig tusentals sådana föremål helt enkelt i rymdens mörka hörn och vi har inte hittat dem än eftersom de knappt lyser. Denna upptäckt tvingar också fram en omprövning av mörkmaterians roll. I Malin 1 är synlig massa bara en liten del av den övergripande strukturen. Resten hålls av en osynlig kraft. Det är som ett ramverk som stödjer en enorm diffus disk. Och ju fler sådana galaxer som hittas, desto tydligare blir att mörk materia inte bara spelar en stödjande roll, utan en central roll i bildandet och bevarandet av jättelika system. Dessutom tvingar Malin 1 astronomer att tänka på tid och galaxutveckling på nya sätt. Det finns nästan inga stjärnbildningsutbrott här, nästan inga dramatiska kollisioner med grannar. Allt utvecklas långsamt, stadigt och tyst. Det är som ett kosmosmuseum där miljarder år passerar nästan omärkligt och strukturen förblir stabil. Och ju mer vi studerar Malin 1, desto tydligare blir det att våra metoder för att söka efter galaxer, orienterade mot ljusa objekt, bara ger en delvis förståelse. Denna galax påminner oss om att i de mörka och nästan tomma områdena av rymden finns mycket mer dolt än vi ser. Kanske finns huvuddelen av universum kvar bortom våra observationer och vi ser fortfarande bara dess ljusa skal. Och det är detta som gör Malin 1 inte bara till ett vetenskapligt objekt utan till en symbol för mysterium. Den lär oss att titta djupare. Att söka det dolda, att uppfatta kosmos inte bara genom ljus utan genom mörkret som formar dess osynliga strukturer. Och varje nytt steg mot att förstå sådana galaxer för mänskligheten närmare en mer komplett bild av universum, där även nästan osynliga jättar har sin plats och betydelse. Men det mest överraskande är att Malin 1 tvingar fram en omprövning inte bara av tekniska observationsmetoder utan av själva konceptet av vad vi anser vara en typisk galax. Innan upptäckten byggde de flesta astronomer modeller baserade på ljusstarka, stjärnmättade system där aktiv stjärnbildning är normen. Malin 1 visar att alternativa utvecklingsvägar är möjliga i naturen. Kolossala storlekar utan massiv stjärnbildning, enorma skivor av nästan tomt rum och ovanliga gasfördelningar. Varje ny studie av denna galax ger oss ännu mer information om mörkmaterians roll
effekten av sällsynta interaktioner med granngalaxer och hur galaxer kan upprätthålla stabilitet i miljarder år utan dramatiska händelser. Det är som ett levande laboratorium som avslöjar för forskare scenarier som tidigare ansågs omöjliga. Samtidigt är Malin en varning om hur begränsad vår uppfattning om rymden är. Vi är vana vid att bedöma universum utifrån vad vi ser direkt, men objekt med låg ytljusstyrka förblir utom synhåll. Deras existens tyder på att vi kanske bara ser toppen av isberget av galaxens evolution. Hur många fler dolda jättar svävar i rymdens mörka regioner? Hur mycket av universums struktur kan vi än inte ens föreställa oss? Denna galax lär oss ödmjukhet. Det påminner oss om att även miljarder års forskning och de mest kraftfulla teleskopen bara avslöjar en del av vad som faktiskt existerar. Malin 1 är bevis på att kosmos är mycket mer komplext och mystiskt än vi föreställer oss, och att den verkliga bilden av universum kan visa sig vara mycket mer dramatisk, mörk och fascinerande än de ljusa och välbekanta spiral- och elliptiska galaxer vi är vana vid att beundra. Och ju mer vi studerar den, desto fler frågor uppstår. Hur bildades denna struktur? Vilka processer saktade ner eller undertryckte stjärnbildningen? Och viktigast av allt, hur många fler sådana tysta jättar är gömda i universums vidsträckta vidder, nästan osynliga men ändå påverkar dess gravitationella och materiella arkitektur. Malin 1 är inte bara ett vetenskapligt objekt, det är en inbjudan att se på kosmos på ett annat sätt. Inte bara genom ljus utan genom tomhet, mörker och osynliga krafter som bildar gigantiska strukturer vi bara börjar misstänka. Och sedan framträder en annan förståelse som länge undgått astronomer. Faktum är att galaxer som Malin 1 kan påverka omgivande rymden mycket starkare än vad som först verkar. Trots deras dämpning har de enorm gravitation. De kan hålla satellitgalaxer, förvränga gasrörelser i det intergalaktiska mediet och delta i bildandet av stora kosmiska strukturer, det så kallade kosmiska nätet. Detta innebär att även nästan osynliga objekt kan spela en nyckelroll i universums arkitektur. De är som dolda stöd som ett enormt system vilar på. Vi ser dem inte direkt, men deras inflytande manifesterar sig genom rörelsen av andra objekt. Det är därför modern forskning i allt högre grad fokuserar inte bara på det synliga utan på hur det omgivande rummet beter sig. Astronomer studerar rotationshastigheter, gravitationsstörningar, gasfördelning, allt detta gör att de kan se det som inte avger ljus. Och här blir Malin en slags riktmärke. Det visar att en galax kan vara gigantisk, stabil och ändå praktiskt taget inte delta i de välbekanta processerna av aktiv evolution. Det är som en separat utvecklingsgren, parallell med alla kända galaxtyper. Men det finns en annan aspekt som gör det särskilt viktigt. Tid. Tydligen har Malin 1 funnits i miljarder år utan nästan några förändringar. Medan många galaxer går igenom turbulenta stadier, kollisioner, stjärnbildningsexplosioner, aktiva kärnor, sker allt här annorlunda. Mycket långsamt. Nästan omärkligt.
Detta innebär att vi kan titta på ett objekt som har bevarat förhållandena i det tidiga universum i en mer ren form. Och om så är fallet är studiet av sådana galaxer en möjlighet att blicka tillbaka i tiden. Inte genom rekonstruktioner och modeller, utan direkt, genom verkliga strukturer som knappt har förändrats sedan de bildades. Men ju mer vi förstår, desto starkare blir känslan av att Malin 1 inte är gränsen för det märkliga. För om naturen tillåter existensen av sådana objekt, tillåter den också ännu mer ovanliga former. Kanske finns det galaxer som är ännu mer diffusa. Eller tvärtom ännu mer massiv men helt mörk, utan några stjärnor alls. Objekt som inte kan ses ens med moderna teleskop. Och då blir huvudfrågan inte vad ser vi utan vad missar vi? För varje gång teknologin tar ett steg framåt verkar universum svara: du har bara sett en del av det. Malin 1 är en påminnelse om detta. Det visar att kosmos inte behöver vara ljust för att vara betydelsefullt. Det behöver inte vara märkbart för att utöva inflytande. Och behöver inte matcha våra förväntningar för att existera. Och kanske viktigast av allt, det förändrar sökandets riktning. Från att observera ljus till att söka struktur. Från ljusstyrka till massa. Från det uppenbara till det dolda. För det är där, i detta nästan osynliga mörker, som större delen av det verkliga universum kan gömma sig. Och ju djupare astronomer börjar titta in i objekt som Malin 1, desto tydligare blir det. Framför oss finns inte bara en sällsynthet, utan en nyckel till en ny kategori galaxer som tidigare i princip inte togs med i kosmologiska modeller. En riktning inom modern forskning är kopplad till så kallade galaxer med låg ytljusstyrka. Malin 1 är deras extrema exempel. Men i takt med att teknologin utvecklas hittas fler och fler liknande föremål, om än mindre till storleken. Detta innebär att själva idén om osynliga galaxer slutar vara ett undantag och gradvis blir en del av helhetsbilden. Nya observationsmetoder spelar en särskilt viktig roll här. Faktum är att det är mycket svårt att upptäcka sådana strukturer direkt. De sticker inte ut mot himlens bakgrund. Därför använder forskare indirekta tecken, gasrörelse, gravitationseffekter, svaga ljusstyrksförändringar i stora bildområden. Ibland måste data från dussintals timmars observationer summeras för att se en knappt märkbar galaxkontur. Det är som att försöka urskilja en skugga i mörkret. Inte själva objektet, utan dess inflytande. Och det är just sådana metoder som börjar förändra astronomin. Insikten framträder att universum kan vara fyllt med strukturer vi helt enkelt inte lade märke till. Inte för att de inte finns där, utan för att de lyser för svagt. Det finns en annan viktig aspekt, den kemiska sammansättningen hos sådana galaxer. Eftersom lite stjärnbildning sker i Malin 1 bör dess gas innehålla färre tunga grundämnen. Detta gör det till en slags arkiv över det tidiga universum, när materia var mer primitiv. Genom att studera sådana system kan forskare bättre förstå hur kosmos såg ut i de tidiga stadierna efter bildandet av de första galaxerna. Dessutom uppstår en fråga om framtiden för sådana objekt.
Kommer Malin 1 att förbli lika diffus och lugn i miljarder år till? Eller kommer den en dag att kollidera med en annan galax, vilket utlöser en våldsam process av stjärnbildning och helt förändrar dess struktur? Om detta händer kommer vi att se en sällsynt händelse, förvandlingen av en osynlig galax till en ljus. Det kommer att vara som uppvaknandet av en jätte som har varit i vila i miljarder år. Men tills detta händer förblir Malin 1 nästan oförändrad. Och detta gör det särskilt värdefullt för vetenskapen. Det visar att galaxutveckling inte alltid är dynamik och katastrofer. Ibland handlar det om stabilitet och långsam utveckling. Ibland nästan total frånvaro av förändringar. Och detta motsäger den intuitiva föreställningen om universum som en plats för ständiga händelser och kollisioner. I verkligheten kan en betydande del av kosmos vara förvånansvärt tyst. Den starkaste konsekvensen av att upptäcka sådana galaxer är dock påverkan på kosmologin som helhet. Om det finns många sådana objekt betyder detta att massfördelningen i universum skiljer sig från vad vi beräknat. Och detta innebär att korrigeringar kan krävas i modeller som beskriver rymdens storskaliga struktur. Detta påverkar också förståelsen av mörk materia. Kanske är det just i sådana galaxer som dess inflytande manifesterar sig mest rent, utan stark påverkan från stjärnprocesser. Detta gör Malin 1 till ett idealiskt laboratorium för att studera en av universums mest mystiska komponenter. Men ju mer vi lär oss, desto fler frågor uppstår. Varför bildas sådana galaxer överhuvudtaget? Varför förblir deras struktur stabil? Varför sker nästan ingen stjärnbildning i dem? Och huvudfrågan, är de verkligen sällsynta? Eller har vi helt enkelt börjat lägga märke till dem? Om det senare är fallet betyder det att universum är mycket mindre ljust än vi är vana vid att tro. Den kan vara fylld med gigantiska men svaga strukturer som utgör dess grund. Och sedan blir den välbekanta bilden av kosmos, ljusa spiraler, lysande galaxhopar, kraftfulla blixtar, bara ett ytlager. Och under den döljer sig ett annat universum. Kallare, mer diffus och mycket mindre märkbar. Och det är dit modern astronomins blick nu riktas. För kanske är det i denna dolda del av rummet som svar på de mest grundläggande frågorna om dess natur, ursprung och framtid finns. Och när vetenskapen tar ett steg framåt blir det uppenbart. För att verkligen förstå objekt som Malin 1 räcker inte att bara observera dem. Själva tankens verktyg måste bitas ut. Under lång tid var astronomi en ljusvetenskap. Allt vi visste om universum byggde på analys av strålning, synlig, infrarött, röntgen. Men Malin 1 tvingar fram en förändring i fokus. Det visar att frånvaron av ljus också är information. Ibland ännu viktigare. Därför har metoder som möjliggör studier av inte strålning utan gravitation blivit allt viktigare under de senaste åren. Till exempel visar analys av galaxrotationskurvor hur massan är fördelad inom dem.
I fallet med Malin 1 indikerar dessa kurvor en enorm mängd mörk materia som bokstavligen dominerar hela systemet. Detta ger en unik möjlighet att studera mörk materia under förhållanden där dess påverkan nästan inte maskeras av aktiva stjärnbildningsprocesser. I vanliga galaxer komplicerar ljusa stjärnor, supernovablixtar och kraftfull strålning bilden. Här det är ett nästan idealiskt laboratorium. Men det finns en annan, mindre uppenbar aspekt. Galaxens gränser. I vanliga fall kan vi mer eller mindre tydligt avgöra var en galax slutar, var dess ljus slutar. Men Malin 1 har nästan ingen sådan gräns. Dess skiva är så diffus att den gradvis löses upp i intergalaktisk rymd. Detta suddar ut själva begreppet galax som ett separat objekt. Var slutar det? Var börjar det kosmiska tomrummet? Svaret visar sig inte vara så uppenbart. Och detta återger oss en bredare förståelse av universum som en kontinuerlig struktur, inte som en uppsättning separata övar av materia. Dessutom ger Malin en anledning att fundera över miljöns roll. De flesta aktiva galaxer finns i täta områden där interaktioner sker ofta. Men sådana diffusa jättar bildas tydligen och bevaras i relativt tysta områden av rymden. Detta innebär att miljön kan avgöra en galax öde lika mycket som dess egen massa. Om en galax är isolerad kan den förbli tyst, långsamt utvecklas och nästan osynlig. Om den befinner sig i en tät klunga väntar kollisioner, deformationer och aktivitets blixtar. Malin 1 tillhör troligen den första typen. Men detta väcker en annan viktig fråga. Hur många sådana tysta zoner finns i universum? Om det finns många utvecklas en betydande del av galaxerna utanför de turbulenta processer vi oftast observerar. Och detta förändrar återigen de statistik som våra modeller bygger på. Och det är här en intressant koppling till framtida teleskop uppstår. Nya instrument, såsom superkänsliga markbaserade observatorier och nästa generations rymdteleskop, kommer att kunna se ännu svagare strukturer. Detta innebär att vi under de kommande decennierna kan upptäcka hela populationer av galaxer liknande Malin 1. Och då kommer det att sluta vara unikt. Det kommer att bli den första av många. Och detta är kanske det viktigaste ögonblicket i hela denna berättelse. För vetenskapen går inte framåt när vi hittar ett undantag, utan när det undantaget blir ett mönster. Om Malin 1 inte är en anomali utan en typ, öppnar sig en helt ny bild av universum framför oss. En bild där inte ljusa och aktiva system dominerar, utan tysta, diffusa och nästan osynliga jättar. Och sedan visar det sig att det välbekanta kosmos vi ser på fotografier med ljusa spiraler och lysande nebulosor bara är en liten del av verkligheten. Resten är dolt. Och det är just denna dolda del som blir det nya forskningsobjektet. För kanske är universums huvudmysterier inte där det finns mest ljus, men där det nästan inte finns något. Och just denna idom förändrar helt sättet att förstå kosmos. Malin 1 visar att det verkliga universum kan vara mycket mer vidsträckt och komplext än vi är vana vid att tro.
Medan vi orienterade oss mot ljusa objekt förblev miljarder tysta jättar obemärkta. De bildar en osynlig struktur som synliga galaxer vilar på och utövar därför ett avgörande inflytande på universums utveckling. Varje ny upptäckt av sådana objekt tvingar en omprövning inte bara av mängden materia utan också av galaxernas fördelning, deras dynamik och bildningshistoria. Om man tidigare trodde att stora spiralgalaxer var standarden och avvikelser sällsynta, så visar Malin 1 och dess tysta systrar att själva konceptet typisk galax kräver en revidering. Frågan om Malin 1:s ursprung är särskilt viktig. Vad exakt utgjorde dess unika egenskaper? Var detta yttre påverkan, svaga interaktioner med närliggande galaxer, gravitationsskiften som sträckte ut dess skiva? Eller bildades den initialt som en diffus jätte, där gasdensiteten var otillräcklig för intensiv stjärnbildning? Svaret är fortfarande oklart, men varje hypotes öppnar nya horisonter för forskning. Den temporala aspekten måste också nämnas. Malin 1 visar stabilitet i miljarder år. Medan andra galaxer upplever kollisioner, aktivitetsblixtar och dynamiska processer bevarar denna jätte sin struktur nästan oförändrad. Detta gör det möjligt för astronomer att betrakta det som ett levande arkiv över universums historia, en unik möjlighet att studera förhållanden och processer som fanns under de tidiga epokerna av galaxbildning. Dessutom tvingar Malin 1 fram en omprövning av mörkmaterians roll. I vanliga ljusa galaxer är dess inflytande svårt att isolera på grund av stjärnprocesser, men här kommer mörk materia praktiskt taget i förgrunden. Den håller ihop den gigantiska diffusa strukturen och förhindrar dess sönderfall. Således blir Malin 1 ett idealiskt laboratorium för att studera universums fundamentala substans, som fortfarande är en av de största mysterierna inom modern vetenskap. Vi får inte glömma att Malin 1 är en symbol för hur begränsad vår uppfattning är. Vi ser bara ljus, men större delen av universums massa är osynlig. Kanske gömmer sig miljarder sådana spöklika jättar i mörka områden och skapar en kosmisk arkitektur vi bara kan gissa. Och när astronomer tittar på Malin 1 ser de inte bara en galax. De ser en utmaning mot etablerade modeller, en inbjudan att ompröva vad vi ansåg vara känd. Det påminner oss om att kosmos är mycket mer mångfacetterad och mystisk än det verkar, och att bakom varje upptäckt finns nya, ännu mer komplexa frågor. Malin 1 lär oss att titta inte bara på det som glänser utan på det som nästan är osynligt. Det tvingar oss att studera tomrum lika noggrant som vi studerar ljusa regioner, eftersom det är i detta mörker som nycklar till att förstå universums struktur och utveckling kan finnas dolda. Och ju mer vi studerar sådana objekt, desto tydligare blir det att vår välbekanta bild av kosmos bara är en liten del av verkligheten. Faktum är att universum är mycket mer gigantiskt, diffust och tyst än vi någonsin kan föreställa oss. Och det är i denna dolda del som svaren på de mest grundläggande frågorna kan finnas. Hur materia bildades, hur kosmisk struktur byggs och vad som faktiskt utgör grunden för universum. Malin 1 är mer än en galax. Det är en dörr till det okända. En påminnelse om att i rymden finns hela världar nästan helt dolda för våra ögon.
och att sann förståelse av universum kräver inte bara teknologi utan också en vilja att se det osynliga.